tillbaka till en video på min kanal. Solid Gold kommer tillbaka, vilket betyder att man bara får guldvapen. Och det finns bara squads. Men i denna video så hoppar vi in. Solovis i squad. Vi tar på oss min guldiga skulltrooper. Och ni ska få se vad som händer. Tumme upp. Prenumerera på din klockan. Kevster under Sport Creator. Så kör vi rakt in i videon nu. All right, så att vi är inne i Solid Gold. Vi har på oss guldiga skulltrooper. Och jag har inte kört Solid Gold på typ flera år nu. Vi kommer köra lite throwback till 2018-2019 när det här var värsta modet. Alla körde det och vi kör solo squad. Vi ska se om vi kan dra några feta plays nu med skulltrooper med. Så att jag ska landa. Hoppas på att jag kan få en bra landning och lite vapen i början. Och hinner jag ta det föran? Ja då, två kills. Just det, bara guldiga vapen nu. Alright, vi sätter minis. Vi har svärd och vi har den här keffa shotgunen. Vi har en som är knockad. Hej, varför landar de på han? Vänta, försöker de ressa han? Vänta, kolla. Har det gett. Två kills. Vi hoppar ner. Okej, det är en till där nere. Vi har dödat han Philip. Woo! Tre kills. Bra start allihopa. Nu ska vi se om vi kan fixa någon AR lite mer mats. Jag har ingen bra körre. Finns det någon guldig shotgun som är bra i det här modet, tror ni? Och jag har fet kombo på min skulltrooper med. Vi ska se. Vi ska bara poppa en feting så vi har lite HP. Ge mig lite mats. Och de har pajat hela huset där med. Kom igen allihopa. Åh. Kan man köra solosquad på min skillbase, tror ni? Det här körde vi jämnt för. Okej, vi ska se. Och den krigar där borta. Nej, den där vill vi inte ha. Vi ska ta lite high ground. Vi har tre kills, vi har fem shotgunskott och han sitter där. Nej, vem ska jag pusha och hur ska jag pusha dem, tycker ni? Där nere är någon. Men. Och 65. Okej. Där var det svinmången. Vi måste ressa. Jag har två skott kvar på den och bara den här dåliga shotgun. Sitter fortfarande där. Vi har bara de här tre första killsen alltså. Pistol. Han är här. Död. Okej, det är en som sitter där med. Undrar vad han gör. Jag har träffat dem svin mycket. Okej, vi måste ha sköld. Så med HP vi kan ta här. Fortfarande bara tre kills allihopa. Och den där shotgunen gör inte ont alltså. Kom igen, första matchen solosquad. Jag kan kriga, men finns det någon bra AR? Och SMG, King. Ingen något annat bra där. Minis. Oh, det är två stycken där. Åh.
Okej, jag ser två stycken. Var springer de, tror vi? De är på baksidan någonstans. Nu kommer bossen här, de kommer vilja ta bossen. Nej. Kan ni visa er? 150 mät. Nej. Oh, 65. Oh, knock. Woo! Let's go. Står han där uppe eller? Ja, det gör han. Där är ju fetare dock. All right, vi har 5 kills soloskod. Såja. Okej, vi har 6 kills soloskod allihopa med våran skulltrooper. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om min kombo. Där kryp han och gömde sig. Vill vi ha heavy sniper eller? Den gör ju typ ondare alltså. Vi kan döda bossen med. Ska vi se vad vi får för grejer där. 6 kills, första matchen solo squad. Let's go. Ska se vad bossen är. Det står att han är här någonstans eller? Eller kommer det ens en boss på där? Det är den stora frågan. Fast det lät ju. Oh, hej Vok. Nu kommer det göra ont. Oh, vad vill vi köra? Vill vi ha svärd? För att det är bara 2 dock. Jag tror inte bossen finns, eller? All right, vi har 6 kills. Vi har en bra körare nu. Vi har massa mats. Nu kör vi allihopa. Solo squad, alltså. Det var länge sedan. Vi har massa sniperskott. Kan vi vinna matchen solo, eller? Ej, vad är det jag ser? Thunder dock. Oho! Det var någon som flög bakom mig. Fan, jag behöver någonting att dra med. Det var någon som hoppade med. Okej, vi ska se vad han gör. En till. Det är 3 stycken. Wow. Vi måste sätta dem. Nej, jag missade den. Det var 20. Jag har ingen AR. Nej, de kan vi inte kriga mot. Jag måste få 2 skott. Med sniper. Kan vi få det eller? Nej. Nej, 2 skott med sniper. Nej. Ja. Nu. 2 skott med sniper allihopa. Vi har 6 kills i landningen. Kom igen nu. Knockad. Jag tog alla 3. Wow. Har det gött. Jag shittade dem. Let's go. Okej. Vi vill ha någonting att flyga med. Så, jävlar vad jag shittade dem allihopa. Jag vill typ inte ens ha den där. Alltså, finns det en bättre AR eller? Den får jag typ ha. All right. 10 pers kvar. Soloskott. Det är så svårt att hitta alla. Men första matchen är fet i alla fall. 9 kills. Vi har heavy, vi har mobility. 5 lag kvar. Åh, nu kommer det uppe. Shit, kan vi dra upp dit eller?
snälla säga att det är inga fulla skål på. Jappen full. Kom igen. Det var någon som sköt på mig. Okej, han tog sin polarskort. Det är 6 pers kvar. Kom igen, vinner vi första matchen. Fem pers kvar. 2 lag, 5 pers. Så det är en trio, en duo. Eller en squad och en solo. Jag visste att han skulle gå och resa. Alright, då drar vi. Vi har 2 slurps, 5 personer. Solo squad. Och det är inne i mega också. Det är typ bra att jag sniper nu. Kom igen. Kom igen, kan vi vinna direkt eller? Det här är dagens första match med. Där nere är han. Död. Där ja, 4 pers kvar. 2 lag fortfarande. Men vad är... Död. Okej, 3 pers kvar. Kom igen. Det är 2 lag fortfarande. Han sitter med sniper. Kommer han komma och krypa det så här eller? Kommer han komma och krypa det så där? Panerade. Han healar. Kom igen. Där ja, nu är det jag mot en duo allihopa. Första matchen, 14 kills. Let's go! Skull Trooper. Där är en. Vad fan är sista då? One on one. Woo! Solo squad. Och sitter sista jävlen och gömmer sig då. Där är han. Vilken jävla match! Så ja! Solo squad, hur många kills fick vi allihopa? 16 kills, första matchen. Det är så man rullar med skulltrupper allihopa. Let's go! Fan vad bra match!